What's up, guys? Welcome back to another POV street photography session, and today we are in Södermalm. I'm bringing my little kid. I'm trying to school him. He's starting kindergarten now, but it's a couple of hours, and then I need to be with him. So we bring him along with this street photography session. Today we're gonna ask some people for portraits. I already got one that's really awesome, but I didn't record. We're gonna show you the photo. I think it turned really good. We're gonna ask for some portraits and of course get some of those bangers. Huh? Absolut, vi kan prova. Vi ska behöva stå åt andra hållet. Okej. Okay. Står där då, står där. Det här blir snyggt. Ja? Jag har förslag till dig. Ja? Om du är intresserad. Absolut. Jag är hantverkare, ja. Men jag får inte ihop det här. Ja. Bara för att jag har varit hemlös nu snart i 28 år. Jävlar. Och så, shit. Ja, det var en bra bild. Och så grejen är att när man försöker hjälpa sig själv, det går inte ihop här. Därför, om man frågar folk... Om man frågar människor om hjälp. Mm. Inga pengar. Nej. Du förstår vad jag menar. Ja, jag känner igen det. Ja. Bara för att man har bara massa skit. Ja. Och så tänk om strömmen går av. Ja. Så vad händer då? Ja. Ja, men jag fattar vad du menar. Jag måste ta den här bilden. En sekund bara. Oj, oj, oj. Grym. Ja, men det är därför jag tog bilden. För evigade. Titta här. Det här är huset där jag bor. Det där är byggnaden. Ja, jag ser. Ja. Och så titta här. Där. Så du ser duscharna. Ja, det är grisigt alltså. Ja. Och så folk som bor där. Ja. Folk som bor där, de kan inte städa efter sig. Nej, såklart. De är utslagna. Precis. Nej, inte utslagna, men det är familjer som... Det är mammor med barn och allting. Och så de blandar ihop dem med punda folk, med knarkfolk och allt möjligt. Förstår du vad jag menar? Så det är inte bra för barnen. Nej, det är klart. Jag fattar. Så det är därför jag vill... Det är inte bra alltså. Nej. Jag tar streetfotografering. Det har gjort att jag har fått chansen att lägga ut det på nätet. Ja, och det har gett reklam till mig själv. Så folk ringer mig och säger, kan du fota mig? Kan du... Ja, precis. Sen har jag träffat företag. Ja. Så det... Vissa gånger jag känner så här att bara man är igång och gör någonting... Ja. Folk ser att man arbetar med någonting, vad det än är. Så blir det någonting. Folk börjar dra igen. Ja, precis. Så finns alltid här omkring på Medis. Ja. Du kan se mig. Absolut. Om jag ser dig, jag säger hej. Ja. Så får vi se vad som händer. Ha det så gott. Ta hand om dig. Ja, tja.
Förskolan. Är det i närheten? Nej, det är ja, precis. Det är några minuter från hem. Det går bra. Det går jättebra. Det är klart. Det är många som vill ha filmer och fotar. De flesta vill ha filmer och det rullar på. Fortsätter ni kanske eller om det var min kom?